Hej då. Nej, men det här ska inte ut på din vlogg. Jo. Jag ska vlogga den här helgen. Aha, man gick. Love you. Jag har blivit den personen nu som så fort jag tar upp min kamera så springer alla ifrån mig. A few moments later. Ettan är tvåa. Aha. Den där är trea. Men då kanske, men ska vi inte skriva det? Hi there. Hi there, do you remember? How are you doing? So nice to be here. Hörni, alltså det här är på riktigt en bröllopslokal. Alltså. Nej, alltså det är så, hej, jag ska gifta mig imorgon. Jag har precis kommit till Skövde och alltså kolla Nicole. Jag har verkligen inte sagt vad som händer. Hej allihopa, jag vet att det var fett länge sedan vi sågs. Jag har inte vloggat, men saker och ting har hänt. Jag har verkligen saknat er, vill jag bara säga. Jag har saknat det här, jag har saknat att vlogga. I really missed it, but I'm back. Jag har gett upp. Hej Nicole. Hej älskling. Kom gumman. Alltså, jag tror att du ska visa mig nu. Hej. Alltså gud. Hon vill inte visa. Vänta. Hon vill inte visa sig för att hon inte har tvättat bort sin bus. Vi ska fira en 50-årsfest. Min mammas. Älskade Nicoles mamma. Halto. Hon fyller 50 så att vi ska fira henne. Ja men just det. Alltså, ser ni det här? Ja men det ska tvättas bort. Det ska tvättas bort. Jag kommer se. Okej, vi får göra en sån här före efter imorgon. Vi får göra en sån här 100%. Helt otroligt att hon fyller 50. Det är helt sjukt. Boris och jag och Nicole kommer sjunga imorgon. Så vi ska stoppa den här scenen. Nicole har suttit och gjort alla de här. Här är hon. Ja. Nicoles syster. Melissa, Vanessa. Och Vanessa håller på att fixa lite så här priser. Jag har lagt ner typ 300 låtar. Jag har lagt dem i olika folders och skrivit 19 och 20. Nej men alltså, du är ju på en annan nivå. Det var så starkt, eller? Men det är jättebra. Det kommer jag släkt här imorgon. Ja, precis, jag sa det. Det kommer ju bli. Nej, alltså vad fint det. Vad ska jag göra? Alltså ser ni det här? Ja, det är jättesnyggt alltså. Jag vet inte ens själv om jag är redo för imorgon. Alltså för imorgon. Alltså om det är så här fint bara nu. Alltså imorgon, det kommer vara gada. Du är gada. Nej, det kommer så fint imorgon. Alltså, hallå, såg ni inte den där veckan? Jag vill vara med själv bara. Jag vill vara med. Jag vill vara med. Celebrate good times, come on. Celebrate good times, come on. Den spelas upp på iTunes. Bye bye. iTunes. Okay everybody. This is a burger. Okay. Okay, hold up. Ain't no mountain high, ain't no valley low. Ain't no river wide enough, baby. If you need me, call me. Baby, there ain't no mountain high enough. Ain't no valley low enough. Ain't no river wide enough to keep me from getting to you, babe. Remember the day I set you free. I told you you could always count on me, darling. From that day on, I made a vow. Yeah, yeah, somewhere. Baby, there ain't no mountain high enough. Ain't no valley low enough. Ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Baby, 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 baby. Hello.
är bara den hypen. Och sen så kommer den här igen. Så här bara går ut och hypar. Det är där bara hype loss. Okej. Och just det, du hade taggat. Just det, nej men jag har sett det här. Just det. Alltså, det är sjukt. Alltså vi ska verkligen på bröllop ikväll. Det här, bror. You, meine Damen und Herren, ich bin in Schulden. Nu är jag din, och nu kan jag andas. Här blir jag kvar, för här vill jag stanna. Nu har jag, Boris och Nicole varit och repat innan. I lokalen, alltså det kommer bli en show. Så jag hoppas verkligen jag kan filma allt. Mitt hår blev jättelockigt och inte så jag ville ha det. Jag har dock inte kammat ut det, men jag ska göra det sen. Det här kommer verkligen bli så kul. Såg ni lokalen? Jag kan gifta mig idag. Alltså jag kan verkligen gifta mig idag. Just bring me the husband and I can get married. Eventually. Alltså vi, det är halvdant här i alla fall. Jag har inga ögonfransar på mig just nu, inga läppar. Jag har inga örhängen på mig just nu. Men jag har allting i min väska så jag ska fixa det. Alltså håret, jag vet inte vad vi tycker om det. Men jag tycker det kommer jättefint. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är jättefint. Det är fint. Är vi redo för det här nu eller? Hon på väg och vi alla ska ställa oss här nu. Alltså jag tror hon kommer bli helt paff. Jag tror, alltså, när vi har liksom varit hemma och pratat och sådär, alltså, hon har inte förväntat sig det här. Jag tror verkligen inte hon förväntar sig allt det här. Alltså förstår ni? She's coming. Jag ska inte ljuga för det känns som att hela kvällen ligger hög. Stort grattis på din 50-årsdag! Vi älskar dig Hatto! Thank you.
Du har gett oss och fått oss att känna från att vi var spädbarn i din varma famn till att vi har blivit vuxna kvinnor som idag ser upp till dig, beundrar dig och lever för dig. Och jag kan inte förklara allt du har gjort för oss, systrar. Allt från att uppfostra oss ensam och lyckas ta pappas roll sedan han gick bort. Tack för att du är mer än en mamma. För att du har varit vår vägledare, du har varit vår motivation, vår styrka när vi har tappat hoppet. Tack att du ger näring till alla våra drömmar. Var inte rädd. Jag går bredvid dig. Kom, ta min hand. Jag håller i dig. Fullt av massa saker. Här är någon grej. Passionsfrukt, sak. Det här är någon sån här, ni vet den där krämen som är så populär just nu. Den där kakan, ni vet. Nej, men den här var mord. Oh my god. Och den där var också mod. Men det var det för boll. Det är morskaka. Jag dog. Jag tror jag gillar den här. Fast den här var också god. Men den här var god. Etta, två. Jag känner att jag börjar bli trött. Och jag dricker ju inte kaffe direkt. Så såna här låg på bordet. Så då tog jag en sån. Klockan är för mycket för det här. Vi ska tvätta bort vårt smink nu. Vi ska sova. Imorgon ska jag åka till mitt Stockholm. Klockan typ 9 på morgonen. Och klockan är så 3 nu. Så att jag måste verkligen tvätta bort det här sminket och sova. Men vi ses imorgon, hörni. Ni är bäst.
Är det färgen eller? Vi ses sen. The Bora in action. Samuel in action. Ingångslåten eller? Nej, alltså jag letar varje dag. Jesu namn, amen. Det var en himmelsk smaklig. Där kommer våran video ut. Alltså vi måste, det är bara på riktigt, vi måste. Men jag tänk på det typ varje sommar, vi behöver värme. Så vi kan hamna ner och det. Jo, men vi behöver vår, inte sommar. Vår. Men kan vi inte, jag vill ha en sit down. Alltså jag drömmer om en sit down. Vi bara ska sitta och prata om ett ämne. Oh. Kan du och jag och Gärdi? Alltså att vi har mat och ja. Gavens. Ja. Ja. Ska han gå till henne? Ska han gå till henne? Du såg ju Loki, vi såg tillsammans. Ja, men jag... Hej, det är en dime, en tia bror. Det är jag sa, jag får 10 av 10. Fattar du? Det är fett kul mannen. Hörni, nu är jag äntligen hemma. Jag älskar typ att jag alltid ska avsluta i toaletten så hemma hos mig. Jätteweird. Hur som haver, jag har haft en fantastisk helg och jag hoppas verkligen du tyckte om den här videon. Jag och Debora ska försöka hitta en dag där vi kan collaba tillsammans. Det hade verkligen varit superkul. Det här är min kusin. Min kusin. Tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Vi ses i nästa. Puss och kram!